fan att vi ska ha en jävla låt för det med Otto. Jag är stolt. Det är mycket, vi har jobbat hårt. Så det är mycket som släpper. Vi har jobbat tillsammans, så det är väl det som gör att vi kvalificerar oss. Jag var helt säker från i morse när jag vaknade att vi skulle ta det här. Jag har varit tränare nu i 21 år, det är det största upplevt. Det slår allt. Det är helt det är magiska idrottsindivider som man får jobba med. Det är bara stolthet och glädje. Vad säger man? Ja. Målet. Jag vet inte om det finns något som är viktigare. Alltså för mig har det inte varit någonting som är viktigare än det här. Så att jag har varit beredd att offra axel, vad som helst. Och nu är vi där.